Hej allihopa och välkommen tillbaka till en godmorgon-video igen. Jag har precis gått upp och ja, nu är det godmorgon. Ja, jag önskar speciellt godmorgon till dig Algot och dig Magnus och ja, alla era kompisar också. Ja, så är det. Så att det här blir en god morgonvideo i alla fall. Ja. Det kommer senare idag kommer det en äventyrsvideo med mig. Ja, ute i naturen. Ja, men det blir nog inte förrän senare på eftermiddagen. Ja, så är det. Inte det på morgonen. Nej, jag är för trött. Så är det. Ja, tack för att jag har kollat. Glöm inte att prenumerera. Kommentera som i nästa video. Hej då. God morgon allihopa. Hej då.